All right, what's up allihopa och välkomna till ännu en Forza-video. Fantastiskt. Vi håller på att leta runt lite efter andra spel, men vi hittar inga. Så att, nej, det är Forza, det är Forza som gäller. Så det här är en Forza-kanal. Då då, ja. Med andra ord. Men i alla fall, idag tänkte vi testa och se vilken bil som egentligen är bäst. För det är en fråga som jag ställer mig nästan varje dag. Är det ja. Volvo 240? Eller är det Lamborghini någonting? Ja, eller alltså bara allmänt. Är det 240 ja, som är... Ja, just det. Är det 240 frågetecken? Det är liksom, man behöver inte sätta någonting. Alltså, nej. Är det 240? Är 240 den bästa bilen som finns? Och det är det vi ska... Det är väl det vi tänkte testa idag. Men vi tänkte ha en liten motor, och det tänkte vi ha en Lambo då. Som bara sätter någon slags standard så vi har någonting att jämföra. Ja, men ska vi köra så att jag inte får byta motor? Det vet du fan, då är det... Man kan ju ändå få ganska mycket kräm med en sån här B23. Eller är det B230? Ja, det är en B230 du har där, turbo. Är det en B230 eller är det en B23 turbo kanske? Ja, jag vet inte. Vad det är för jävla. Men då får jag ha en ganska långsam Lambo i så fall. Satt B230 ens, det var B23 som... Ja, jag har ingen aning. Men det är ändå lite kul att det är en B230 som du trimmar. Du trimmar B230 på Forza. Ja, nu trimmar jag B230. Så. Det är credit. 32 papp kostar det. Och med smidda kolvar, lättare svänghjul, intercooler, oljekylare. Vet ni det? Stor turbo och liksom... Ja, men lite hårdare ventilfjädrar, ställbara kamdrev... Ett sportavgassystem och är det här tändspolare eller? Ja. Vad kan vi säga att det där är? Är det vag? Kör man vagspol? Nej, det gör man inte. Vad fan kör man för tändspolare? Kör man vanlig? Ja, jag vet inte fan om man kör på Volvo. Nya spolar. Större plenuminsug. Jävla sportluftfilter. Allt det tillsammans blir 32,5 kan du få det för. Mm, så du vill trimma din 240 turbo, då är det du får räkna med. Då får du alltså, med andra ord, från vad har de original, de har väl en 116. Hur mycket effekter du uppe i nu? Nu är vi fan uppe i 340 kilowatt. Ja, det är fan mycket. Det är fan en del. 600 newton på 1100 kilo väger biljäveln. Så det här är ändå ganska bra för jag ska säga för 35 papp så är jag fan nöjd med det där. Ja, det är fan också. Det känns fan som att han har gått och köpt bäggade grejer den här jäveln. Ja. Han har hittat allting på Volvo köp och sälj på Facebook. Mm. Jag är en Ferrari här då. Jag ska bara byta livery. Undrar vad man ska man köra rall. Jag kör det klassiska red and bronze livery på Ferrari. Kör den där. Ja. Klassiskt. Röd Ferrari med bronsfärgade fälgar. Nu tror ju ni säkert att men det är klart den dyra bilen kommer vinna. Men så är det ju inte, för vi ska ju köra olika grejer. Vi ska Vi kommer dela upp det här i så att den kommer mötas, de kommer mötas på strippen, kommer möta de varandra på drifting, de kommer mötas i skogen, offroaden, rally. Ja. Och vad är det mer? En vanlig barnrace kanske. Strippen, Dragon och rally. Kör vi det. Strip, drag, rally. Ja, det tycker jag är det. Strip. Man får inte ändra någonting förutom tuning. Du får inte gå in i shoppen igen. Du får inte ändra däck och sådana grejer. Nej. Okej, min bil ska vara stock nu. En helt stock. Nu ska vi gå. Nu ska vi se här. Och då har ju då den här bilen... Den har fan mycket effekt ens där. Vad har den? Jag tänkte kika på det här. Har ju ändå en 573 kilowatt. Oh. Så den är ju pigg den här. En pigg som en nötkärna. Fan, man måste ju ha stänklapparna. Vad gör de? De gör ju bara sämre. Står det här. 100 spänn för att göra det långsammare. Va? Den gör ingenting. Nej, det är bara styling. Det är bara styling. Okej. Okay. Man måste ha ett scoop. Jäklar. Ett takscoop. Vad fan ska man med takscoop till? Vad fan gör det? Det står här att ett takscoop ger bättre acceleration och launch.
Ja, jag vet. Varför skulle den göra det? Jag vet varför, inte. Varför skulle det där scoopet på taket där ge acceleration? Det är ett scoop som går ner i... Alltså det är ett scoop på taket. Det var det konstigaste jag varit med om. Jag vet. Och det väger 3 kilo också. Vad fan är det gjort då? När vi gjorde förra challengen. då tjänade jag på att... Och sätta scoopet på huvuden. Då fick jag plus i acceleration, launch och handling. Ja, men, och det väger 3 kilo också. Det är det tyngsta scoopet. Det där borde ju bara vara en liten bockad plåt. Liksom. Men det väger 3 kilo. Och jag får... Nej, den där skiter vi. Men fan, den kostar ju pengar. Dessutom. Stål. Ja, nu känns det som att den är fan redo. Den här, 74 papp har jag lagt på den. En F12 har jag. Den F12, va? Ja. Den med 800 hästar där fan. Ja. Okej. Okay. Ja. Ja, jag har en 240. Ja. Vi börjar med att dra till strippen. Ja, okay. Jag vet att du har en 240. Ja, jag måste fixa lite inställningar. Det är du som sitter man vill sitta i. Du sitter ju ändå i 240. Ja, det är fan sant. Det är fan sant. Du kan ju tuna innan. Det kan ju inte jag. Italiensk skit. Ja, nu måste jag fan tuna. Jag ska fan tuna skit med den här. Det är ett sätt jag ställer mig och börjar skruva på min Ferrari liksom, på startlinjen. Bör inte ställa fjädringar liksom. Jag har ju bara köpt den här bilen. Det är allt jag vet. Ja. Jag vet vad jag betalar för. Det är standard för det här. Jag äger det. Så för sig, jag hade nog inte heller pillat med min Ferrari. Nej, jag hade nog inte börjat så här kapa fjärr och... Jag ska ha en navigering i den här jäveln. YouTube-video. Installera en fet skärm i min Ferrari F12. Vad fan är det? Ställ det här bredvid mig. What's the retail on one of those? Right. I fight, yeah. More than you can afford, pal, säger man då. Nice car. What's the retail on one of those? More than you can afford, pal. Ferrari. Nära ändå. Ja, jag försöker tjuvstart. Det var ingen tjuvstart. Var det ju visst. Det var ingen tjuvstart. Vad är det nu? Är det rally nu? Nu tror jag det är rally faktiskt. Står hacka perita på min huv. Står det. Ja. Ja, det betyder att ja, men det är ju inte vinter. Nej, men de lär ju inte bara göra Jo. Ja. Hacka perita är modellen. Som deras vinterdäcksmodell. Ja, men de funkar säkert bra på grus också. Alltså så här. Jag tror inte det är några problem. Ja, men det är väl höst. Det är väl höst. Han har börjat smaka på vinterdäcken. Det är tidigt bara. Ja, det är här jag har en chans att ta ledning. Ja, vi gör ju typ likadant här. Jävlar, han är lite sladdrig alltså. Nej. Oh shit. Nej. Ja, det är lugnt. Wow. Fan. Nej, det där får inte hända. Nej, det där är en tabbe. Förhoppningsvis så är det här med lite försprång tills det är dags att åka ut på gruset här. Jag hackar här. Du gör det? Ja. Det hänger på alltså. Ja, nu är det gruset här. Nu gäller det bara att hålla sig.
Det är nu det gäller att hålla sig på banan här. Man krafsar på den här jäveln. Jag pressar V10-an. Exotiska bilarna hoppar ute på grusvägarna. Oh, nej, där är min fuck up. Vad fan, du kör om med? Ja. Ja. Nej, nu är vi ute på asfalten. Nu finns det inte mycket som kan gå fel här. Nej, det är tragiskt. 240 ska torska sin heder på det här sättet. Ja, men det var ju på grund av min fuck up där i början. Ja, tjena. Ja, men hade jag inte gjort den, då hade det ju varit för. Ja, då hade inte jag gjort min fuck up så hade jag aldrig kommit i kapp. Jo, min fuck up var ju fan så mycket större. Vadå, vad gjorde du? Vadå? Jag fastnade ju. Ja, men vad fan, det gjorde ju John B. Men jag stod ju tvärstilla. Ja. Okej, ska vi köra driftingen i alla fall? Ja, vi kör drifting. Ja, ska vi köra? Ja. Vilket håll börjar vi åt? Okej. Ja, hur går det för? Nej, men det går ju helt helvete här. All right. Så det blir 3-0 till Ferrarin. Ja, men alltså, den är ju helt omöjlig att sladda med. Den är inte bra på något, alltså. Det jävla 240. Skräpbil, ja. Alltså. Jag tycker det. Fan, skit. Jag måste ta lite mer sats än så här i alla fall. Jag måste... Ska du ta sats? Ja. Där! Egentligen behöver jag mer. Vad fan ska du med den satsen nu? Kör du två ställen? Ja, typ. Ja. Ja, jag börjar då. Mm, jag kommer bakom. Ja, ett, två, tre. Jag kommer vara så jävla dåligt. Så jag kommer typ köra kapp. Alltså, den går inte att kasta, alltså... Jag kan inte heller ta hela den här kurvan. Men så alltså, ska fan gå och kasta upp skiten på trean. I den hastigheten liksom. För att tvåan kränga upp han såhär. Ja. Sådär, 97 papp. Ja, men... Fick jag. Vad fick du? Ja, vänta, jag står still på 50 papp. 90. Sextiotre. Ja. Alright. Ska vi se hur det blir av det här då. Oh shit. Där fuckade jag upp det. Det här vart inget bra. Jävlar, vad dåligt det blev. What the fuck? Ja, men alltså, det den måste jag plocka med. Ja, men, nej, men det är helt omöjligt. Den här, det går inte att sladda med den här. Det är... Sextian? Ja. Ja, då fick du bättre än mig. Jag fick 47. Ja, ja, det var inte så jävla bra. Nej. Ja, 101 papp. Så börjar regna också, så nu är min... Har man ställt in bilen efter... Ja, efter torf.
Ja, nej, nu... Nej, jag börjar bli så lack på det här. Jag börjar... Nej, det var inget kul där, eller? Går det? Ja, failed vid sista flyg. Jag skiter fan i det här. Det här är inte en chans, alltså. Jag kör inte till. Jag kommer slå sönder min dator, alltså. Ja, right. Ja. Då kan vi säga så här att Ferrari vann. Ja, 240 är en jävla skitbil. Jag har sagt det, jag kommer aldrig ha en 240. Jag skulle aldrig någonsin i hela mitt liv köpa en 240. Ja. Köp inte en 240. Alltså en 240... Ja. Skitsamma. Tycker du så jävla bilar? Nu är du ute på riktigt djupt vatten här. Nej, jag har alltid tyckt att en 240 är riktiga. Jag har fan 240 ägare. Ja, nu är det... Nej. Nu är det ingen som följer oss längre. Nej. Så ser du ja, vad fan gör jag det? Fan, alltså 240 så alltså, 140 är en grej, ja. 140 med 240, 240 är bara så här. Ja. Det var allt för den här videon. Ja, kul var det. Ja. Ja, kul. Ja, vad fan är bara och svor på den här jävla bilen. Jäklar, man kan turbokonvertera Ferrarin. Sjukt. Ja, den måste fan ha en... Har inte någon turbo innan. Nej, jag tror den här är naturally aspirated. En 800 häst naturally aspirated. Ja. Ja, men den har det. V12, va? Ja. Jättemånga liter. Ja, är det säkert bra. Ja. Tack för att ni kollade. Glöm inte att prenumerera. Glöm inte att gilla videon. Prenumerera. Gilla videon. Kom med idéer som... Kommer ni på något som är så jäkla kul, om ni kommer på någonting i ert huvud så tänker ni och sitter och skrattar när ni tänker på något så kul. Då får ni heterna kommentera. Så hörs vi i nästa video. Yes, det gör vi. Tja, peace. Peace.